Hej Jenny, vad ledsen du ser ut. När du står i kön, på partykön. Det är ingen partykö, är det party? Nu filmar jag. Vet inte ni varför det är party? Nej! Då kan kanske ni berätta för... Men det är sommaravslutning! Nej, fel. Jenny, vet du varför ni har party? Nej. Hallå, det vet ett tvåna. Film. Ja, bra. Va? Filmpengarna. Era filmer kommer att välja dryck. Era filmerna kommer ni ihåg, va? Ja. Vilket party! Vilket party, va? Skulle ni inte med bussen? Nej. Vad köar ni för då? Kolla på dig. Ja, jag ser. Har du tappat den? Ja. Jag kommer på avslutningen i år. Ja! Vad väntar ni på? En löst tand. Ja, men vad köar ni för nu? Inte för att tappa tanden, hoppas jag. Nej. Vi väntar på fest. Varför är det fest? Jo, för det är ju pengarna från, vad heter det, videon. Ja! Själva filmerna. Lukas gick full. Är det filmpengsfest? Va? Är det filmpengarsfest? Ja. Ja, vilket kalas. Nu går jag vidare här. Hej. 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 Nu blev det där med på film. När du luftpruttar. Kan vi titta på när du går i sexan sen? Att du luftpruppar när du stod i kön på filmfesten. Ville vill inte vara med på film? Nej, jag vill. Ville, du är med på ganska mycket film från hipporna. Kom igen med! Långkalsong. Ching chong, långkalsong. Jenny, vi är så med! Det var en himla lång kön. Och nu så... Är det inte den där? Det är ett fint led. Jag vet inte den bara... Nej! Goddag, husmor. Det är lite nya grejer till skolan, eller? Räckte pengarna till det, ja. Var Lisa som är elevrådets ordförande som fick öppna, eller? Nej. Var de stökiga, eller? Alla slet och drog, eller? Ja, alla bara kastade sig över och bara försökte ta upp saker. Men Lisa försökte också. Aha. Ja, då ser ni hur vi har det. Ja. När finns det sopor och så sker den där i då? Där sopar jag. Och där, ja, där muggen jag. Och där sker den. Här. Är du inte mätt snart, Alicia? Jag är mätt. Släng in den där säcken. Vi kanske får lyfta upp den lite, hörni.